Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt nummer 1, Utility Face, utifrån nummer 3, Ina Follo. Börjar haft galopp för nummer 8, Fanta, och 6, Patriziore. Nummer 3, Gina Follo, är på väg att ta hand om ledningen. Får på utsidan nu nummer 7, Sent From Above. Där bakom 1, Utility Face, och 4, Hennessy Hill. Sedan är det 2, Cissi och Solnes, och nummer 5, Livi Pasadena H&M. Sedan är andra spår favoriten 9, Sangria Pellini. Leder gör 3, Gina Follo, med 7, Sent From Above på utsidan. 500 meter, en 11,2. Andra par utvändigt för 4, Hennessy Hill, ryggledaren nummer 1, Utility Face. Sedan 2, Cissi of Solnes, och 5, Livi Pasadena H&M. Där bakom 9, Sangria Pellini. Längre ner invändigt finns 10, It Wasn't Me. Har 12, Herradu Nord på utsidan, och så avslutar 11, Elektra UR. Ut på sista bortre långsidan leder 3, Gina Follo. 7, Sent From Above, finns på utsidan. Där bakom nummer 1, Utility Face, och 4, Hennessy Hill. Där bakom finns 5, Livi Pasadena H&M, som i sin rygg har favoriten 9, Sangria Pellini. 1000 meter, en 13,5. Då angriper 4, Hennessy Hill. Följs i rygg av 5, Livi Pasadena H&M, och där bakom 9, Sangria Pellini. Hästarna in i sista kurvan. 3, Gina Follo, leder via tredje spår. 4, Hennessy Hill. Ryggledaren för 1, Utility Face. Med i tredje spår finns 5, Livi Pasadena H&M, och där bakom 9, Sangria Pellini. Där bakom också 11, Elektra UR. Först in på upploppet, 3, Gina Follo, före 1, Utility Face. Här kommer nummer 5, Livi Pasadena H&M. Här kommer längst ut 9, så galopperar 9, Sangria Pellini. Då är det nummer 5, Livi Pasadena H&M, med bäst fart, som är på väg att ta en enkel seger. Nummer 5, Livi Pasadena H&M. Diskvalificerad häst nummer 9, Sangria Pellini. Diskvalificerad häst nummer 10, It Wasn't Me.